Formex är ju en plattform där faktiskt många nya formgivare, många nya företag också slår igenom. Sen 2011 så finns ju Formex Nova som är ett designpris som går till någon nordisk designer från något av de fem nordiska länderna. Jag heter Amanda Borgfors-Mesaros, har precis tagit examen från Beckmans och nu har jag fått äran att visa här på Design Student Selected. Formex för mig, alltså i början av min karriär som jag ändå är i nu, så står det ju för en, eller det är ju en otrolig mötesplats. Både för nyutexaminerade som vi är här, men också att man får träffa liksom branschfolk och få input. Ja, vad jag hoppas få ut på Formex är knyta nya kontakter såklart. Jag var ju här i februari och kollade in mässan och tyckte att det kändes aktuellt och har pratat med personalen här på telefon och sökte in och blev utvald, vilket är väldigt roligt. Men att det publiceras i media får exponering för att kunna sätta det här i produktion och få in ordrar så att det täcker startup-kostnaden. Jag hoppas på.